Hej alla barn! Nu ska vi lära oss om vad olika bilar heter och hur de låter. Rallybil. Rallybil. Muskelbil. Cabriolet. Cabriolet. Polisbil. Polisbil. Glassbil. Glassbil. Formel 1-bil. Formel 1-bil. Bärgningsbil. Bärgningsbil. Limousin. Limousin. Monstertryck. Husbil. Husbil. Go-kart.
Go-kart. Budbil. Budbil. Hotrod. Hotrod. Ambulans. Ambulans. Minibuss. Minibuss. Terrängbil. Terrängbil. Taxi. Taxi. Lowrider. Kite buggy. Kite buggy. Drifting bil. Rock crawler. Rock crawler. SUV. SUV. Dragster. Dragster. Pickup. Pickup. Beach buggy.
Beach buggy. Postbil. Postbil. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla och prenumerera för att inte missa nya videos. Det hjälper verkligen den här kanalen. Det kommer nya klipp varje vecka. Hej då!